Hej, jag heter Gunnar Eikeland. Jag jobbar på en väldigt obankig bank. Vi är en sparbank, Norrbottens egen sparbank. På ytan ser vi precis ut som vanliga banker, men vi fungerar inte alls på samma sätt. Idag har vi 13 kontor för att finnas nära våra kunder. I Kiruna, i Gällivare, i Älvsbyn, i Piteå och i Jokkmokk exempelvis. Men det som verkligen gör oss annorlunda är att vi inte har några aktieägare. Sparbanker har inga ägare utan liknar mer en stiftelse. Så har det varit i över 160 år och så kommer det fortsätta att vara. Därför kan vi ta beslut som är bäst för Norrbotten. Och behålla värdena i banken för att möjliggöra dina investeringar och göra nytta i ungdomsprojekt, i idrottsföreningar och som stöd till utveckling av regionens företag. Vi kan använda bankens vinster till utveckling som gynnar alla som verkar i vår region. Så nästa gång du undrar vad som skiljer oss från andra banker, kom bara ihåg, vi är en sparbank. Thank you.